det sätter fokus på branschen och man belönar de som har varit duktiga på ett eller annat sätt. Det är jätteroligt med en sån här tillställning. Det är ju en glädje att bli nominerade för någonting bra man har gjort och det är kul att kunna visa fram det. Upplägget bra och väldigt trevligt. Och så framförallt att det är tid till mingel, tid att skapa kontakter och sen en festlig prisutdelning. De som är nominerade börjar komma hit. För då här avgörs det om man vinner. Nominerade i kategorin Årets säkerhetsföretag är Blue Mobile Systems, Guard Tools, Copiax, Dorma. Årets säkerhetsföretag 2013 är Blue Mobile Systems, Guard Tools. Vi ska ha åtminstone god mat och ta några drick och ringa massor med personer och se till att det kommer ut en pressrelease och alla saker för att visst är det bra för marknadsföring också. Vi ska ju dela ut pris och det är fortfarande hemligt. Jag ska ju sprätta kuvert där inne. Jag hoppas att de som vinner blir glada. Det känns fantastiskt.